Ja, vi står här med Rasmus Alm och Marocko Endione precis efter matchen mot Örebro. 1-0 kom i slutminuterna med Marocko. Vi tar målet snart, men matchen som helhet då, den var ganska tuff för Rasmus. Ja, den var tuff, men vi gör det vi säger och till slut så gör den här killen mål, så det var riktigt skönt. Väldigt skönt. Berätta lite om matchen. Första halvlek var lite hejvilt. Ja, men jag tycker ändå vi har bra koll på det och vi gör det vi säger att vi ska göra. Och sen är det bara, gör vi 1-0 tidigt så vet vi om att vi har matchen, men de stänger till rätt bra, men till slut så sitter de. Det kändes ändå som att vi ägde matchen. Ja, fantastiskt roligt att spela. Speciellt med det här vi har på gång så är det bara hur mycket som helst man får springa, men det är bara glädje efter, så det är skönt. Jag måste kommentera, du sprang en del. Ja, men det hör till. Det hör till. Marocko Endione, när du kom in i matchen, inte exakt minuten du kom in, men hur kände du när du kom in i det här läget? Nej, det är att gå in och försöka hjälpa laget offensivt och jobba så hårt som möjligt. Vad sa Jimmy till dig? Ja, det är att försöka gå in och göra skillnad och hjälpa laget som vanligt. Och det gjorde du minst sagt då. 87 minuten fick jag skrika ut här och gjorde du mål. Berätta lite om målet. Nej, det var... Laget spelade jättebra, vi skapade chans på chans och sen kom det upp en öppning där Sivert spelade mig igenom en fin boll som jag försökte ta med på en touch. Sen bara sätta den på mål. Och det kändes som att det var ganska skönt. Ja, absolut. Absolut. Ruggig stämning här i Rydahallen också då, kan jag tänka mig att ni kände också från plan. Ja, fantastiskt stöd i 90 minuter, det är helt underbart. Sen skoppar vi vidare i kvartsfinalen. Vad säger ni om motståndet? Vilka vill vi möta? Ni kanske inte har koll på motståndet som vi kan möta, men vad säger ni? För mig spelar det ingen roll. Jag tror inte det spelar någon roll för grabban heller. Det är bara att fokusera på oss och vilka vi än möter så handlar det om att vinna bara. Tack så mycket. Tack.